Tjenare mina vänner och välkomna tillbaka till Spyro 3 här på kanalen Mustaschic. Det är jag som Danne, Jerry Dragon, också andra namnet på det här spelet. Och första episoden gick ganska bra måste jag säga. Vi kom ganska långt, gjorde mycket grejer. Och ni var taggade också, det är kul. Jag är råtaggad på det här spelet och det är kul att köra ett Spyro-spel. Jag har inte kört de här Spyro-spelen så mycket, men jag körde ju... Var det ettan jag egentligen? Tvåan tror jag. Det tror jag körde någon gång när jag var liten kanske. Men inte så jättemycket. Så det var kul att köra igen det. Nu är det ännu roligare att köra det här. För jag har ingen aning om vad man gör riktigt. Kan man göra så här? Och så bara, upp. Nej, hur var det man gjorde? Så, vänta. Okej, jag kanske måste upp på den här grejen ovanför. Det är ett problem. Så det är kul. Utforskande. Allt möjligt. Tjena Hunter, what's up? Du, Spyro! Det är jag. Jag hittade just en av de där portalgrunkorna som leder till en annan värld. Jaha! Jag måste glida för att komma över till den. Åh! Oh. Tryck på hoppa. Tryck sen på hoppa igen upp i luften för att glida. Ja, men det... Ja, men det där är jag med på. Hur ska du visa mig hur det funkar? Du har inte... Jag ska hit. Det här är viktigare för mig. Skatter! Skatter! Kan man komma dit? Nej, det är för långt. Jag tänker man ska kunna flyga upp på något sätt. Nej. Nej, men då går vi hit. Där har vi det. Bra att han berättade för mig, men det är bra. Sande grottan där borta. Va? Borde undersöka saken. Ja. Du dit genom att sväva. Ah. Åtgärd i slutet av glidningen för att sväva. Okej. Okay. Ska jag hoppa här från dit bort? Okej, okay, let's go. Wow! Ah, just det. Jag hittade det här ägget. Ja. Ah. Nämen. Coltrane. Ah. Eller Coltrane. Åh, cute! Very cute! Ah, perfekt! Ah, ja, okej, okay, okej. Okay. Så... Kan vi utforska den här hallå! Det är en superflygkraftökning, Spyro. Ja, men det vet jag. Varje gång du går igenom en kraftökning som ser ut som den här kan du flyga en kort stund. Oh my lord. Det är ju bananas. Okej, okay, så... Wow! Jag ska ta saker när jag går tillbaka sen. Jag tror vi kan istället sikta på fara här uppe istället först. Och ta den där. Amy! Eller Ami. Ah. Cute! Men då härifrån. Det där uppe är en grej. Men den kan jag inte komma här. Om man flög vidare kanske man skulle ta den. Så är det faktiskt. Nu är ni. Oj, oj, oj. Det är skattletardannen som är framme. Kan jag säga. Är något här? Kan jag ta till vatten här? Nej. Okej. Okay. Nej. Nej, inga såna skatter här inte. Nej. Det är lugnt. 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 Det är så lugnt. Oops. Där är vi missade. Den är viktig. Oops. Hur kunde jag missa den där? Det var mitt i allting. Oj, oj, oj. Nu är jag en dålig skattletare kan jag säga. Men det är okej. Okay. Ibland får man vara en dålig skattletare. För plötsligt blir man en bra. Sån är jag. Obadunk. Nej, obadunk. Jag tror verkligen att om jag far igenom här och så far jag hela vägen, då kan jag ta den här grejen som var där uppe. Jobbig styrning om det är inverterat här. Men jag tror att man flyger inte så ofta så det spelar inte så stor roll. Åh, det där gav mig typ ingenting. Gav mig en sån där flygis. Ja, det är whatever. Vi går in här borta antar jag. För visst, där inne i grottan var det ingenting mer än att det var den där flyggrejen tror jag. Då kör vi! Går in i molnspirorna. Molnspirorna. Vad svårt ord att säga. Åh, det var ingen gubbe som mötte mig i början. Okej. Okay. Right, right, right. Hallå? Hemligheter? Hemligheter? Nej. Åh. Oh. Du har vingar. Jag är inget fan av att du har vingar. Det är bara jag som ska ha vingar. Ah! Oh. Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Där har vi en liten kompis. Tjena. Pinocchina har stängt ner vår målgenerator. Åh nej. Jag kanske aldrig får se en regnbåge igen. Åh. Oh. Det var tråkigt. Är du en kompis? Jag var en ätbar kompis. Sorry kompis. Kan jag gå ner? Kan här är bara en väg tillbaka kanske om man kommer där uppifrån. Okej, okay. Här då. Kan man inte... Hur var det? Man kan inte groundpounda det här, nej. Nej, just det, kanske... Nej. Eller? Nej. Här då. Vad gör den? Åh! Oh! Tjena! Mina vingar var så stora och
starka som dina kommer jag lätt glida över här. De ser ganska lika stora ut, måste jag säga. De ser väldigt likadana ut nästan. Okej, ja men absolut. Tjena! Bonk! Bonk! Ah! Aj! Au! Du, jag behöver dig. Tack kompis! Yeah! Jag var en femma rakt upp och ner, inte fyra skam. Bonk! Skaffa massa pengar! Skaffa massa pengar! Whoops! Okej. Okay. Nu kanske det här var rätt väg. För det var ju som en väg i början jag inte gick. För jag trodde att det var typ den riktiga vägen. Men det här verkar ju vara mer riktiga vägen. Som fienderna där borta bär skyddar dem mot din drakeld. Ja men det... Om du håller ner rusa kan du besegra dem genom att rusa på dem. Ja men det har jag gjort redan. Men det är bra att du säger till ifall jag hade missat det. Tjena vill ni slåss? Tjena vill ni slåss? De ville slåss. De sa det. De bara... man förstod det bara inte. Du... Just det. Här då. Fräkta. Där borta har jag glömt en grej. Hur kan jag missa så mycket saker? Det känns som att jag inte är uppmärksam. Alltså, det här är inget bra. Är det kanske den kom fram efteråt? Kan vi säga så? Det låter bra i alla fall. Hej grabben! Bonk. Hej grabben! Ja, ah, ett ägg. Ja, och jag stod på rätt ställe. Stephanie! En gullis. De är så gulliga, de små drakarna. Du fett, jag behöver dig. Här snackar vi hemligheter. Kolla, här trodde jag var en rabbin eller någonting, men nej. Luring. Så, all right. För dit upp vill jag ju jättegärna fara. Jag kanske måste hitta flygkraften och sånt där då för att kunna göra det. Onk. Oh, money bags. Nej men, det är ju min flygdrake. Häxan gav mig uppdrag att vakta de här bälgarna. Okej. Okay. Jag kanske kan titta åt ett annat håll om jag distraheras av att räkna ädelstenen. Okej. Okay. 200 för att aktivera bälgarna. Är det bälgar det där? Kravackra ädelstenar. All right. Då sa Spyro. Du får använda bälgarna när helst du vill. Bälgarna. Lycka till med din lilla äggjakt. Tack. Vad är en bälg? Vad i hela friden är en bälg? Är det här, de här grejerna kallas för bälgar? Wow! Okej, så vi måste gå här först för att öppna upp det. Wow. Ska jag använda bälgarna? Ursäkta mig, men du måste använda bälgarna. Ja. Jag ger låda. Ta den där. Everywhere. Yes. Okej, okay, så... De kör bara på de här. Det är det som är grejen då. Okej. Okay. Yeah. Jag tror jag ska ramla av faktiskt. Det gick bra. finns det en hemlighet här? Nej? Kom ihåg, för att glida riktigt långt trycker du på hoppa när du är på toppen av hoppet. Och ja, men det är jag med på. För att sväva i slutet av glidningen. Absolut. För där uppe kan det kan vara en väg som går från det hållet, så kommer man kanske igenom allting. Så hoppar man över där och går runt i bort till det stället som jag såg. Så jag kanske inte missar det ändå. Många hemligheter här nu. Oh my lord. Okej, det är bra. Det är bra. Tjena. Oh. Wow. Det blir lite ibland svårt att hänga med i hur man ska styra här. Men det känns ändå bra. Det är spännande. Det är väldigt, väldigt spännande. Jag hämtar lite skatter. Oh god. Nej, men ursäkta mig. Här ska jag fram här, så ni får nu ursäkta mig. Kan man hemligheter? Jag vill upp här nu då. Nej, okej. Okay. För jag tror att... Vad är det för ställe? Var det värt det nu då? Okej, okay, jag kan komma dit nu. Bra. Tur. Okej, okay, bra. Jesus Amalia. Där, okej. Okay. Tjena. Det här är i början.
Är det här? Det här är ju början. Jag kommer upp här. Ah! Nej! Jag tänkte inte på att det var i början. Attans. Men undrar om man ska kunna... Ja, jag fick börja härifrån. Det var ju bra. Fick jag varsin genvägen. Tur för mig. Synd för er! Yeah! Epic! Så, tjena! Har du aktiverat bälgarna? Jajamän! Du kanske kan få målgeneratorn att fungera igen. Tror du det? Oh! Det kom ett ägg därifrån då, såg jag minsann. Nej, men det kom ju massa mål. Ja, vad bra. Gissas vilken tur. Rynockerna måste använda den här grejen för att tappa till molngeneratorn. Ah, typiskt dom alltså. Den här grejen, ett ägg. Ah. Ah, cute. Okej, okay, så där är en hemlig grej. Och så här tror man kan... Ja, man kan flyga upp här nu också. Men vi kan ta den här grejen först. Det här är ju som en hemlig gång bara. Ska bara ta alla grejer. Litar inte på någonting. För jag får ta alla grejer. Ta den där. Vad är det för små symboler nere till höger nu då? Vad är det här? Hej. Vår sol har slocknat. Åh nej. Vi kan skapa en ny med vår lavafusionskittel och tre solfrön. Men de brinner hela tiden upp innan vi får ner dem i krukan. Okej. Okay. Kliv på kontakten för att få ett nytt solfrö. Och elda på det tills du fått ner det i krukan. I krukan. Din kruka. Aha, du ska upp där. Jag förstår. Jaha, jag får inte styra dig. Ah, du hoppar bara i. Oh, okej. Okay. Ska jag tillbaka till samma ställe igen nu, eller? Det var vadå? I don't... Nu snackar vi. Åh, tjena. Det är verkligen en till här. Ah! What? Jag ska samma väg. Vadå? Ah, okej, det är olika, de gör olika grejer. Jag förstår. Jag måste klara av utmaningarna. I get it. Okej, absolut. Jag är med. Jag är med i svängarna. Vi måste däremot... Får jag oändligt med tid här nu innan jag måste bli klar med det där? För jag vill ändå hitta alla saker. Blopp, blopp, blopp. Och så kollar vi här. Där är en. Nice. Är han ditåt? Jajalåda. Så någonting. All right. Jag tror att jag såg en till väg häråt. Här såg jag en grej. Precis. Kolla. Jajamensan. Okej, så den sista nu då. Tjena. Boink. Alla springer här och fram nu då. Ja. Oh, han måste vara snabb på den här. Eller inte? Hopp. Nej! Åh, oh, nej! Åh! Oh. Okej, den här var lite svårare. Okej, ja, men vi löser det. Det är många utmaningar. Helt plötsligt blir de bara råsvåra. Så det här får vi lösa. All right, let's go. Whoop! Woohoo! Let's go! Och hopp. Yeah. Åh nej. Ah, spring! Hopp! Ah! Åh, så dumt. Nu har solen inte slocknat här, så jag räddar världen bokstavligen. Svårt att leva utan solen. Yeah! Wow. Vilken cooling. Det där kallar jag en sol. Ja. Du kan få det sista solfröet som en souvenir. Okej. Okay. Jag tror inte det kan gro. Nej, all right, för det är inte solfrö. Lulu! Hej! Hej, Lulu! All right. Massvis med ägg. Excellent, kan man säga. Om man vill vara lite punny. Lite punny. Whoop, let's go! För här uppe vet jag inte vad. Jag såg minsann hemligheterna. Och varför flyger jag så högt upp? Jaha, så jag får jättehögt upp. What? Vi brukar väcka vårt regnmoln i gryningen. Jaså? Men de illasinnade andarna hindrar våra klockor från att ringa. Okej.
Använd superflygkraften för att bränna andarna i klockorna. Okej, okay, absolut. Au. Oh, nej! Oh no. Bonk. Bimibidi. Tjena, tjena. Jajamän. Låt ringklockorna ringa. Det är mycket lätt åt andra hållet. Ah. Hjärtan ska vakna gång. Det är supermån nu då. Epic. Vill du ha den här prylen? Den absolut. Jajamän, vad passande. Jag vet om allt som är en ursäkt att bara, den här föll av det som du gjorde. Vilken sjuk slump, det kan du få. Jag har ingen användning av den. Bonk. Okej. Okay. All right. Där är en sån grabb också. Tyckte jag det. Ni. Det är samma sak igen. De där vet vi att de ska vi ta. Vart är han? Riktigt vart är han? Tyckte jag såg den nyss. Okay. Ja, men jag får gå en runda så här. Jag ser inte alla saker. Då. Om inte han springer runt nu då. Det är jag kanske göra. Där har vi dig. Nu är du. Come on. Kom igen, jag vågar inte dela det. Nej, nu. Nej, fel håll! Ah! Kom igen! Rackars bananer! Du är så nära. Nej, what? Kom igen! Ah! Där var det. Brian! Ja, men det är Brian. Ja, han föddes med ett par glasögon. Epic. All right, nice. Vilken cooling. Nu ska vi hitta fler. Där har vi såna. De där ringklockorna var lite irriterande, men det är okej. Okay. Nu ska vi se. Jag måste dubbelkolla att jag har tagit alla grejer nu. Då. Jag kan göra så. Vad jag gjorde? Hur var det vad han gjorde det där? Man håller in trekant. Ja. Då så, epic. Okej, okay, så nu är det fortfarande... Det är ändå saker där uppe. Då är bara frågan hur jag kommer dit. Ja, det finns kanske en flygrej här någonstans nu då. Ja, kolla här också en grej som... Verkar flyga upp lite grann. Det här var nytt. Ja, fast det är bara till den här ändå. För när jag åkte in den andra flygrejen, då kunde jag inte styra vilken nivå man kom till, liksom. Alltså, när jag åkte upp på den här, då flög jag som bara upp. Så jag kan inte... Nej, jag kan inte styra, jag var bara tvungen att pröva. Här vill jag flyga in! Kom igen, låt mig flyga in där! Det var skatt jag vill ha! Ja. Attans. Okej, det kan också vara något som jag inte kan göra. En kan vara någon som kommer komma senare, men jag tror inte det. De brukar vara ganska duktiga i det här. De här spelarna att bara, men varsågod, nu kan du göra det här. Alltså göra massa saker liksom. Den här grejen då, fast det var ju bara för att komma vidare tror jag. Vi prövar. Jag måste ändå kolla på, kolla här uppe. De här saker det finns. Jag vill bara ha sakerna. Nu! Kolla här, nu går det att flyga här. Ah, okej. Okay. Jag tror man skulle avsluta vägen här, men det var ju awesome. Det var ju råbra, för då har vi... Oh, lordy. Oh, det skrämmer mig. Tjena! Aha! Dubbeltrubbel. Så kan det gå. Ah! Oh. All right. Wow! Ja, du är en elddrake där. Och hopp. Yeah. Och hopp. Yeah. Och hopp. Come on. Kolla. Ett ägg också. På min ära. Claire. Är det klare? Det fanns en regnbåge. Vilken grej. 66 ägg. Yeah. All right. Vi tog alla ägg på den här banan. Det var ju råbra. För jag tror vi har tagit det mesta. Kan man kolla någonstans? Var man såg det? Det är två stycken skatter jag har någonstans. Två!
Det är två skatter. Bara två. Wow. Vart har jag missat dem då? Det kan ju vara var som helst. Oh my lord. Ska jag gå en runda och kolla? För det är... Oj vad nära. Jag vill ändå 100% där man har varit kul liksom. Ah, där är den! Jag kammar hela... Alltså allting, varenda hela... Hela banan kolla varenda till grej. Wow! Epic! Ja, det var ändå värt. Ändå värt 100% den här banan. Bara för att jag var så nära kände jag. Så det tog inte stund att gå igenom allt. För jag tänkte bara, vart kan jag ha missat? Så kollade jag alla rummen, alla ställen. Och sen så bara, okej. Där uppe. Jag var lite slarvig där uppe. Så det var kanske inte så konstigt. Det var inte så otippat att den var där faktiskt. Men whatever. 100% en bana. Wow. Pew, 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 pew. Väldigt coolt. Väldigt epic. Det tycker jag faktiskt var ganska nice ändå. Att få någon sån. Inte fick en achievement på det, men... Det var ändå trevligt. Vart... Så därifrån kommer jag. Så ska vi hitta oss. Vi kollar lite vidare här nu. Oh! Kolla där. Ska bara kolla alla grejer här. Vet du. Hemligheter, va? Hemliga hemligheter. Där ska man ha 10 ägg för att öppna. Men det är inga problem. Det har jag ju. Det är gammalt. Din spelkamera är just nu i passivt läge. Okej. Okay. I det här läget måste du styra kameran manuellt. Ja. Om du vill kan du ställa om spelkameran till aktivt läge. Nej. I aktivt läge justerar kameran sig själv baserat. Nej. Nej. Okej, okay, jag ändrar in. Nej, precis. Hej då. Don't care. Vad är det här för någonting? Hej, hej. Äntligen fungerar min portal igen. Kom och hälsa på mig i tyckestugan. Ja, visst du gör det, ja. Så härligt! Det gör vi. Hörrni, vi gör så här. Vi har sett den här episoden här i nästa avsnitt. Då går vi och hälsar på i lavakraten. I tiki-stugan. Det blir epic. Ha det bra, hörrni. Hej då! Ja, det kommer bli jättebäst i alla fall. Kul att titta på den här episoden. Hoppas att tycka om den här videon. Om ni gillar, glöm inte bort att lämna en like, en kommentar. Och varför inte prenumerera om inte redan gör det? Och gå gärna in på min andra kanal, The Legend Danne. Både på Twitch och på YouTube finns det. Så det är bara att gå och följa där. Ifall ni vill se lite mer kul content. Roliga grejer. Så ses vi. Ha det bra, ni. Hej då!